Hej och välkommen till didaktiska laboratoriet. Mitt namn är Feke. Och den här kanalen den är för oss som är intresserade av skolfrågor, om skolforskning och de diverse olika pedagogiska frågor som man kommer i kontakt med när man jobbar i skolans värld. Den här filmen kommer handla om klassrumsklimat och spelregler och liknande. För Jag fick en fråga från en tittare på Facebook, så i den här filmen så vill jag prata om just vikten när det kommer till ett positivt klassrumsklimat och hur man kan göra för att skapa det. Det jag då delar med mig av hur jag börjar mitt, eh, mitt läsår med eleverna eller när jag börjar en ny termin eller en ny kurs och genom att prata om spelregler och hur jag sedan arbetar för att följa upp dem. Varmt välkomna! Det var när jag scrollade förbi de diverse olika Facebookgrupper och jag såg en kollega som hade ställt en fråga. Och det här var från en anonym person som skrev så här. Hur arbetar ni i början av ett läsår för att skapa ordning och att reda i klassrummet? Hur förmedlar ni skolans ordningsregler och skapar studiero? Denna bit har jag inte fått med mig från VFU och behöver förstärka den. Tack så jättemycket för hjälpen och jag svarade och sa så här. Hej, vad roligt att du skriver. Jag tycker också det är en jätteviktig fråga. Jag själv kan dela de här känslorna som personen beskriver att när jag gick på lärarprogrammet så kunde jag uppleva att jag inte riktigt var helt och hållet rustad för de diverse olika frågor som man kommer i kontakt med i läraryrket. Så jag skrev ja, men ungefär så här tänker jag, jag brukar tänka att jag ska försöka skapa det i, i dialog tillsammans med mina elever. Och den här personen frågade, ja, men kan du vara lite mer konkret? Så då gav jag ett exempel på hur det ser ut nu i år och sa också att, vet du har du en film om det här? Och då sa jag nej det har jag inte. Och jag fick då frågan om jag kunde göra en film, vilket jag då självklart gör, jättejätteroligt. Jag har ju tidigare gjort lite filmer just gällande hur jag planerar och skapar långtgående tankesätt och just bygger själva grundbultarna i min planering utifrån ett positivt klassrumsklimat, bland annat då till exempel Guided Inquiry från um, från Kulta och den, den filmen um, rör lite andra aspekter än vad den här filmen kommer göra. Så jag, jag kommer länka den nere i beskrivningen nedanför så ni kan hitta den där. Det jag däremot pratade om i den filmen, det var just att jag fokusera på att försöka skapa motivation och planera för motivationshöjande insatser för att kunna främja ett, ett positivt klimat och att just det är någonting man, man kan tänka på när man lägger upp sin planering. Och inte just det jag ska prata om nu, men däremot så var det ett citat som jag lyfte fram från Håkansson och Sundbergs bok Utmärkt undervisning. Där sa de nämligen så här citat. Lärare som visar värme, respekt, Tillit, empati och ha positivt laddade relationer till sina elever tenderar i högre grad gynna elevernas lärande än lärare som inte har det." Slutcitat och det här är från sidan 178. Det här tycker jag är jättespännande och jag tycker det här är en jättejätteviktig fråga att, att titta på för jag som lärare, om jag alltså visar då empati till mina elever. Om jag försöker visa för dem en, en värme och respekt och tillit och bry mig om dem Vill jag ha den här typen av klassrumsklimat så har alltså de större chans att lyckas och att jag har möjligheten att skapa det. Det tycker jag är någonting helt fantastiskt att tänka att just min inställning och det klimatet som jag bidrar med. Det kan faktiskt göra en skillnad för någon annan där ute. och det, det tycker jag är nog det fina här som man kan ta med sig och, och luta emot när det kommer just till. Ja men varför ska jag lägga mycket tid på det här? Jo, men det finns evidens som säger att det gynnar elevernas lärande. Och då tänker jag så här, okej. Okay. Hur gör jag då? Och hur, hur kan man tänka? Och det här är då ett exempel hur jag gör och jag hoppas att det kanske inspirerar någon av er där ute. Just utifrån då den här kollegans fråga. Hur man i början av ett år skapar ordning och reda i klassrummet. Och det första som jag gör, det är att jag, jag visar skolans ordningsregler. Vad är det för någonting på min skola som man tycker är viktigt som alla ska följa? Och då visar jag till exempel de här punkterna som finns på vår hemsida. Jag jobbar ju på med skolan i Sandviken och där säger man till exempel att det är förbjudet med diskriminering såsom främlingsfientliga, sexistiska, rasistiska uttryck, kränkningar, fusk, droganvändning, rökning, hotfulla, våldsamma eller störande inslag som kan påverka andra elevers trygghet och studiero. Och det fortsätter lite mer också i de här ordningsreglerna, att eleverna har vissa eh, de har, de har skyldigheter som de också har, vilket är ju då bland annat då till exempel att de ska vidareutveckla sin förmåga att arbeta i demokratiska former, ta ansvar genom ansträngning och delaktighet, komma i tid, vara förberedda men även också visa respekt för varandra för varandras arbetsuppgifter och lektioner. Och alla de här sakerna är ju saker som jag tror många av oss kan hålla med om, att det här är någonting självklart och det finns också utifrån diskrimineringslag och så vidare. Men jag tänker att jag måste ju någonstans börja med att säga, vad har skolan för krav på elever och på lärare? Vad är det för någonting vi alla skriver under på att vi ska ha då i skolan? Okej, okay, så efter det här då så diskuterar vi också, men i klassen, vad betyder det här egentligen för oss? I vårt klassrum, hur vill vi faktiskt göra för att ha ett positivt klassrumsklimat? Och vad har jag för förväntningar som lärare på varandra? Och då är det nummer ett. Vi ska alltid vara aktiva och delta. Jag förväntar mig att eleverna, precis som jag, hela tiden ska jobba och ta steg framåt. Nummer två också, det är att alla lägger undan mobiltelefoner innan lektionen börjar. Det här får man ofta påminna om. Jag till exempel använder inte min mobiltelefon och då ska inte de heller göra det. Sen är det tänkt att alla ska samarbeta med alla och kan slumpas in i nya grupper. Ibland väljer jag och säger “nu vill jag att ni ska samarbeta”. Ibland slumpar jag vilka man ska samarbeta med. Ibland får eleverna välja själva. Allt här tänker jag för att de ska förberedas för framtiden, där man inte alltid vet vem man får samarbeta med. Nästa steg då, det är att jag vill att eleverna ska diskutera med varandra. Okej, vad betyder det här för oss? Jag har visat ordningsreglerna. Jag har visat mina förväntningar. Då frågar jag dem vad har ni för förväntningar? Hur, ska ni, hur tycker ni att vi ska bete oss för att få ett positivt klassrumsklimat? Och vilka regler vill ni ha? Då får de samarbeta tillsammans och så får de diskutera. Och efter de är klara med det så är tanken då att vi i hel klass går igenom vad man har för förväntningar. Vi till exempel skriver upp det på tavlan, ibland så gör jag det digitalt och fångar upp. Men att vi tillsammans ska skapa spelregler som vi diskuterat fram och vi har kommit fram till att det här tycker vi är viktigt för ett positivt klassrumsklimat. Och att vi röstar fram de viktigaste, oftast brukar det landa i ett par sådana här saker, typ två, tre stycken. Och tanken sen det är då att det här blir vårt löfte för varandra. Det här är hur vi vill sen göra för att kunna ha det så bra som möjligt på våra lektioner. Vi har röstat fram det, då måste vi sen se efterleva det. Jag får repetera det, jag får återkommande komma till de punkterna och diskutera dem med eleverna. Och att det här är någonting som vi har kommit överens om. Vi tar, vi tar ett konkret exempel då ifrån en min, av mina klasser jag har just nu. Där vi kom fram om tre stycken saker tillsammans. Det ena är. Kommer man sent, då skriver man till mig på Teams, så jag som lärare vet om det. Och när man väl kommer till lektionssalen så knackar man på. Och så går man tyst in och sätter sig på sin plats. Det är den första. Nummer två, det är att vi respekterar den som pratar och avbryter inte när någon annan har ordet. Och det här gäller även för mig också. Så pratar jag så ska ingen avbryta mig och vice versa. Är det så att det är elever som ska dela med sig av någonting så ska man andra inte prata samtidigt. Och sen den sista saken vi hade, det var att vi respekterar varandras åsikter och det är okej okay att tycka olika. Um, och det jag tänker är viktigt här nu det är att okej, okay, så vi har gått igenom ordningsreglerna, vi har pratat från mina förväntningar, vi, vi har sen haft elevernas förväntningar. Det viktiga här tänker jag, det är att låta diskussionen följa efter vad eleverna tycker och tänker och hur det ser ut. I vissa klasser så har man haft jättemycket att säga, i andra klasser har man inte haft det. Jag tänker att det är i första lektionen trots allt som de träffar mig och vad de tycker och tänker så det kanske tar ett tag. Men någonstans att man försöker faktiskt följa diskussionen på det här sättet. Och sen den sista delen då, vilket är uppföljning över tid. Den här tycker jag också är jätte, jätteviktig, för då har vi alltså konstruerat det här löftet som vi har tillsammans, och de här spelreglerna som vi har definierat. Det vi behöver göra då, det är alltså att vi behöver följa upp dem över tid för att kunna justera så det blir så bra som möjligt. Det jag gör då, och för er som har tittat på den här kanalen tidigare känner till att jag kontinuerligt har de här helklass bedömningarna av hur vår undervisning är. Så då använder jag Mentimeter i helklass, eleverna får skriva fritt och tycka och tänka, okej okay, men vad är det som funkar och vad är det som inte funkar? Det är ett sätt. Det andra sättet då, det är de här typerna av individuella samtal som jag har med eleverna. Det här är jag också pratat om lite grann förut och i bild här nu så ser ni till exempel hur den här mallen ser ut och där har jag en specifik punkt som heter då Trygghet och studiero och lite överenskommelser och sådär Så man pratar med eleverna. Okej, okay, hur tycker du? Hur har det gått sen senast? Vad funkar? Vad funkar inte? Vad tycker du vi ska justera utifrån våra överenskommelser? Och så försöker man hela tiden göra det bättre och bättre tillsammans. Och det viktiga tycker jag det är ju att Jag gör ju ganska lite jobb i det här i det här hela tycker jag. Det handlar mest om att vi ska sätta ord på vad vi tycker är viktigt. Och sen då försöka påminna oss själva och varandra om att det här är någonting som vi har bestämt tillsammans. Och jag kan uppleva att mina klasser faktiskt följer det här och de kan ibland till och med säga till sig att vi har kommit överens om det här. Vi ska ju göra så här eller så här. För att de vill ju också ha det bra såklart. Det är ju deras arbetsmiljö precis som min. Och då vill ju även eleverna ha det trevligt. De vill ha det så att de kan lära sig så bra som möjligt och att de känner att ja, men okay, det här är en miljö där jag trivs. Så det är lite tankar om hur jag gör helt enkelt. Och jag är ju jättenyfiken såklart på hur ni gör där ute, så dela gärna med er av era tankar om hur man kan arbeta till exempel i början av en kurs för att skapa ordning och reda som min kollega sa och hur ni då jobbar just med trygghet och studier. Så sammanfattningsvis i den här filmen så har vi pratat om då hur jag tillsammans med mina elever då etablerar eh, löften eller klassrumsregler eller spelregler, vad man nu vill kalla det för någonting, under de första delarna av en kurs. Och att målet är med det att skapa ett löfte eller skapa en överenskommelse som vi kan repetera över tid för att kunna hjälpa varandra skapa ett positivt klassrumsklimat. Och sen så avslutningsvis hur jag följer upp det här de här överenskommelserna som vi har och vi justerar dem både i helgrupp men även individuellt för att vi ska skapa så bra klimat som möjligt och på så sätt kunna justera och förbättra vårt arbetssätt. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här filmen och tack till dig anonyma person som hörde av sig och ville att jag skulle göra den här filmen. Jättejättekul och jag hoppas att den har mött dina förväntningar och det som du önskat dig. Har ni tyckt att innehållet har varit intressant? kan ni jättegärna meddela mig med genom att ge filmen en tummen upp eller lämna en vänlig kommentar i kommentarsfältet nedanför. Tror ni att det finns andra kollegor där ute som skulle tycka det här vore intressant får ni jättegärna dela filmen med den. Och är det så att ni vill hålla er ajour och uppdaterade med saker som jag publicerar, brukar hända ungefär varannan vecka, så får ni jättegärna prenumerera på kanalen för att hålla er uppdaterade med det senaste som kommer från Didaktiska laboratoriet. Hör gärna av er, dela gärna med er, och tack så mycket för att ni tittade.